Hej, jag heter Angelica, står på CSD-festivalen i Hässleholm. Vi tänkte nu se vad man möter på en resa från campingen till festivalområdet. Häng med! Ja, men kan jag bli filmad då? Ja, det kan du! Tjena, allt bra idag, är det kul? I saw you on TV, Pablo, when you... skiten! Är du taggad fan också? Sista video, fan, det här känns inte bra. Får jag fråga, inte det här lite snuskigt? Jo, det är skitsnuskigt. Lite snuskigt. Vad gör du här? Jag är super. Hallå! Hej! Jag vet fan inte, alltså. Okej, du vet inte. Alltså, det här... Vem är det som har gjort det här? Han där. Kom här, skurken. Nej, han vill inte vara med i bild. Nej, inte jag heller, fan. Okej. Dressed like a girl and I thought I must come down and take care of you. I must come down and rescue you. Oh my god, she's lost it completely and I don't know what to say. Hey, kolla här. Kolla här. Go, kolla. Kolla. Visa. Vill ni prata lite? Ja, det vill vi. Var är ni på väg till? Vi är på väg till musiken här borta. Aha, det är faktiskt vårt djurhotellt. Vi var ute och så jagade vi, så typ letade efter några rojor och sånt, men vi hittade inga. Så, typ... så vi drar till musiken nu istället. Ja, tänkte vi kanske hittar några där. Då kan vi dra oss till musiken. Ja, det är spännande. Det var helt jävla underbart, mina damer och herrar. Best of luck in life! Lycka till! Hej! Vilken fin mustasch du har! Tack, tack! Vem har gjort så här? Jag själv. Jag har ju odlat den nästan på mitt finger. Odlat den på din finger? Ja. Lite sned sådär, men... Ja, men det måste den vara. Okej, visa det. Då kör vi en riktigt slow in här. Snyggt! Tack så mycket! Direction away from me. You just found the way. I don't believe in Jesus Christ. And I don't believe in God. Okej, vart är du på väg? Till camping pong. Cool. Pingla. Ja. På tåg, det är vi. Ja. Okej. Ja. Vad ska du göra ikväll? Ja, det blir väl dricka öl och dricka vin och vara med folket och bara njuta och ha det bra. Riktigt gött. Ska du ragga som alla andra? Jag raggar, det är väl alla som är på mig. Jag får ju kvinnorna ändå, alltså. De bara är pattar överallt där jag är bara. De bara... Pff. Bra, ha det så bra. Så, tack. I don't believe in anything that makes you wanna save me. I need a break and I need a vacation. Take me away from the civilization. This year has been so rough to me. I do believe I've had enough, you see. I need time to spend with the ones I love. And I need to get away. Är det på TV? Visst, TV-kanal. Nej, det är på Djur och SCS som vi kommer hitta materialet. Ja, hur är det med dig? Det är bra, tack. Hur kommer det sig att ni har dessa vackra huvudbonader? Jo, det ska jag berätta. Jag kan berätta det. Vi har varit i USA och träffat en massa gamla indianer förr. Och sen så var det så bra, körde vi på det. De ville att vi var en i flocken. Så. Okay. Ja, vi var en i flocken. Cool. En i flocken? Flocken, ja. Tack. En i flocken. Och du posar snyggt. Tack så hjärtligt. Han har lärt sig det. Ja, tack så mycket. Varsågod. Away from you, 'cause I need love, love, love. Oh, I need love. Oh, I need love, love, love. Oh, I need love. Vi börjar nu närma oss den goda maten här vid sidan och hoppas att vi hittar ännu mer härliga människor. Vad gör ni här? Va? Vad står ni här för? Vi är på väg till festivalen. Okej, vad står på er tröjor? Det står siesta och så ett hjärta. Ludde, chill, siesta. Det är mitt smeknamn. Okej, och what the fuck is siesta? Yes, snyggt. And I was there! Oh. Och det är bara siesta här. Nej, bara, nej. Ja, Dina? Säg så står du kärring. Ja. Varför står du kärring? För att det är mitt smeknamn. Ja. Vilka vackra smeknamn jag har. Babe. Ja, och det är jag som är babe. Ja, men det var ju riktigt puddingnamn liksom. Bra. Tack så mycket. Hej då. TV Pablo, I call my friends right away and I said turn on the TV, now turn it on now. Watch me the vision on the television, I've never heard about you before.
But I must say you're responsible for the way I feel, 'cause I found a happy face in the mirror today. Ja, nu är vi alltså vid dörren ut mot campingen och ska bege oss mot festivalområdet. Ja, tack.